Regerande danska mästarna förra veckan, ett norskt topplag imorgon. Vad har vi att säga om Molde, Haitham? Nej, Molde är ett gott lag, gott organiserat lag som vill spela fotboll. Kan nästan jämföra det med oss. De har jobbiga möte, de har mycket bra spelare, så det blir en tuff match, men det tror jag det vill bli för dem också. Några spelare att hålla extra öga på imorgon? De har nu har de missat tre spelare som jag känner ganska gott. Det var två innermittfältare och en högerback som är bra. De har två bra anfallare i Fredrik Gullbrandsen och Mushaga Bakenga. De har en väldigt god mittback i Vegard Forren. Ja, de har stort sett goda spelare överallt kan man säga. En ytter Moe Elunossi som är bra. Och de, nu vet jag inte vem de har ersatt, men de har många rutinerade spelare. Och så det kommer att bli en bra match, absolut. Jag har tränat varje dag här nere. Payback is a bitch. Är det ändå så att matchformen stegras för varje dag? Absolut, absolut. Man känner sig inte helt matchform, och det är naturligt när man har varit en del veckor utan fotboll, och nu har vi satt igång en del veckor, och det handlar om att ta ytterligare steg till en värld tid, och sen när vi snackar om poäng, då ska det inte vara något tvek.